Okej, Charlie. Ja. Här har vi uppsjungningsrummet. Jajamensan. Vi befinner oss idag på Erikslund Shopping Center som kommer att öppna den 22 september med en stor invigning. Mm. Och Charlie är med oss här idag som gästartist. Ja. Men han är också med och jobbar. Ja. Så berätta vad som hände i morse. I morse, ja. Jag blev jag ska sjunga här idag också. Ja. Och så fick jag skjuts med Micke där. Så skjutsade han mig till ett kontor och bytte där bil. Mm. Och så sen så är vi här nu då. Mm. Alltså, ja. Och du har hjälpt till att riggat upp allting. Ja. Hur är det att jobba liksom på sommarturnén? Ja, det är kul faktiskt. Du är lite proffs i det här med lyckohjulet. Ja. Berätta. Hur man gör det? Mm. Det här är inte min grej alltså. Men det är typ att det vinns varenda gång och så är det liksom, så ska man smsa VIP till 82 300. Och så sen så, ja, där är så liksom, så är ju förkjulet. Så väljer man mellan blå, röd, gul och vit. Och där liksom så väljer man ett nummer och en färg. Och om du hamnar på det numret och färgen man väljer får man 500 spänn. Och så sen om du hamnar på så här S, där står ju liksom Shopping Center lite mindre under, så ja, då får du 100 spänn. Grymt. Och du har snurrat nästan hela dagen. Ja. Ja. Vi ska låta Charlie sjunga upp lite här nu för att han ska snart hoppa in som gästartist. Det är därför han har svirat om sina scenkläder. Jättetjusigt. Han har sin lilla lapp. Och så här jobbar ju inte alla artister med, alla är ju inte så här proffs som Charlie, utan han har ju med sig en lapp här nu med en 45 minuters uppsjungning. Och det är någonting vi kan rekommendera till alla blivande artister. Varför är det bra att sjunga upp? Nej, men det kan vara bra om du har någon sätt du vill sjunga upp som du tycker är bra liksom. Och så har du glömt hur man gör. Ja, men varför är det viktigt att sjunga upp innan man ska sjunga? Så det inte låter falskt, det är liksom att värma upp stämbanden. Bra. Man ska lite falska tungor. Ja. Här ser ni ett sant proffs. Vi återkommer till Charlie lite senare under dagen. Tack så mycket så länge. Ja, tack.